Thank you.
Hallå på er. Tusen tack och hej och välkomna allihopa. Vi har gjort lite ljud som ni märkte. Lite av varje. Ni kanske kände igen vissa melodisnuttar som vi brukar få in. Jag ska tacka så mycket till Madeleine Joelsson på flygel. Ja. Och Jussi Edefors på kontra. Tillsammans är vi ju Sergeant Knaus trio och spelar lite så här. Ja, vi kör lite till och sen kommer det något helt annat. Håll till godo. Thank you.
Trevligt. Då ska vi råda om lite snabbt. Tack så mycket. Till Madeleine Joelsson och Jussi Edefors. Tack. Ja, nu kommer som sagt något helt annat mot vad vi precis gjorde. Och det kommer upp lite nytt folk på scen också. Vi kan ju köra
halva presentationen nu och halva efter. Det är ju kul. Så med mig i blåset här så kommer jag få lite trumpet av Aron Holmestrand. Och så har vi på sax Jonathan Ryberg. Och bakom mig här så sitter Sebastian Ekberg på keys. Och så får vi lite perkussion borta från Anton Henriksson. Vi ska spela en låt av Snarky Puppy som heter Chonks. Jag behöver inte säga så mycket mer, den blir nice. Thank you.
Tack så mycket. Och lite solo av Jonathan Ryberg. Wow. Jag kan ju presentera resten av kompet här. På gitarr hör ni Kalle Segerborg. På trummor har ni Hannes Liljedahl. Och våra kära basar som hoppar in nu på soundcheck och konsert. Så ett extra tack till Jussi Edefors. Nu ska vi spela lite trio på kvartett kan man säga. Det är Esbjörn Svensson, Seven Days of Falling. Thank you.
Tack, tack. Nu ska vi se. Vi börjar väl närma oss slutet till och med. Wow. Och då har vi kommit till en låt som jag har skrivit faktiskt. Och sen kommer ni också få höra en annan låt som egentligen inte finns. Den är byggd på en loop som jag hörde från en liksom, producent som gör beat live så att säga, producerade live och får ihop en loop som man bygger ut sen och fram och tillbaka med instrument hit och dit och ja, vad man håller på med. Jag har valt att kalla den för Sunlight. Vi får se vad han hittar på. Det blir spännande. Men först min låt som heter Studie i blått. Och nu välkomnar vi upp Linn Rampeltin på sång. Och välkommen tillbaka Anton Henriksson. Woo! Naturen. Solen och regnet som slår an vår jord, moderjord, med vattnet klart och ängar frodande, pålande bäckar som viskar till oss, nära, vackert, lugn. På väg mot livet, mot naturen, på väg, äventyret väntar.
Tiden som gått, jag har försökt att glömma bort såren som uppstått, osäkerheten, tystnaden som lurar bortom det okända, som söker rädslan, rädslan i dig, rädslan i mig, närmar sig, närmar dig, närmar livet, närmar tiden. Tiden som kommer och tiden som går, stressen och sårbarheten som består. Säg, är det utom räckhåll? Säg, har vi alla svar? Äventyret väntar, men hoppet flyr snart. Thank you.
Tack så mycket för att ni har lyssnat. Jag ska väl dra en snabb vända till de fantastiska musikerna. Var ska vi börja? På tenorsax, Jonathan Ryberg. På trumpet, Aron Holmestrand. På keyboard, Sebastian Ekberg. Bak på trummor, Hannes Liljedahl. Och som sagt, ett extra tusen miljoner tack till Jussi som kommer in och sätter det kanon. Tack så mycket, Jussi Edefors. Och Carl Segerborg på gitarr. Anton Henriksson på percussion och lite ljud. Och Linn Rampeltin på sång. Och jag heter Joakim Larsén och tack så mycket. Snart blir det ännu mer musik om ni vill stanna kvar. För 20:30 eller något i den stilen så drar det igång riktigt kanonbra med grejer där. Stanna kvar.